Annika Strandhäll har hamnat i ytterligare ett tjafs på Twitter och har ännu en gång visat att hon saknar all form av självinsikt. Nu har hon kritiserat energi- och näringsminister Ebba Busch för att sakna kompetens att leda sitt departement. Detta gällande DNs artikel om att regeringen slarvat bort pengar kopplat till intäktstaket för energibolag, som visade sig vara fake news efter TV4s granskning. Men Annika Strandhäll ser sig alltså som en lämplig person att kritisera kompetens hos någon. Annika Strandhäll som var ansvarig minister när hela haveriet kring Försäkringskassan utspelade sig. Där tusentals sjuka blev utförsäkrade och människor tog livet av sig till följd. Annika Strandhäll som lyckats slå svensk rekord i ärenden hos Kronofogden och som gång på gång blev motbevisad och tillrättavisad när hon drev på Twitter. Och att det inom Socialdemokraterna till och med fanns en oro att både hon och Morgan Johansson skrämde bort väljare i valrörelsen. Det hela blir nästan komiskt. Tills man inser att Annika Strandhäll ganska nyligen var minister och säkerligen kommer bli det igen om Socialdemokraterna lyckas vinna nästa val. Då är det inte lika kul längre.